Wow! Det dog du. Behöver lagas! Joel! Joel! Jag fick komma hit då. 15%. Nej, nej! Oh no. Jaha. Jaha, nu vet de att vi är här. Ah nej, de ser oss, Joel! Du tittar! Swim! Swim faster! Jag tar en gubbe på oss. Nope. Find out next time on Swimming Idiots. Är den här nu? Då är det en chans nu, Joel. Wow! No. Nej, jag ger dig en till chans. Upp med dig. No, jag dog. There's shut-up and there's... Rup! Oh shit! The data. Julia. Du är så ligger död här. I'm so sorry. I'm so so red. I'm so sorry. Oh my god. Oh, där var hon! Two. Fuck! Yay! Oh yeah! Hey, love is just going on. Where are they? Where are they? They are right. That is some Bruce Wayne. Where are they? Yes, I'm Batman, okay. I'm not sorry. Where are they? No. Oh, yeah, I'm saying no. Where are they? Where are they? Jag är den riktiga Bruce Wayne. Jag är den riktiga Batman. I'm Batman. Jag tar en flygplan. Oh, Joel skriver, han klappar.